Juan, from Bienvenido, from San Nacho. Okay, ahora mire. Usted merece morir. Déjele a Boises, no nos continúe. ¿Qué familia se está haciendo? ¿Qué es lo que pasa? Es bueno, va mi Christian Dunn. Der Rest habe ich Tartes. Und so habe ich Nummer 60 Euro. Simon Charlton. Und so habe ich Tobian Winter und Simon Schöld. Das ist sechs Spieler. Aber er nöde bei Händen und Ping. Mein letzter Mitglied und Volkswagen, Stefan Nilsson. And here's Stefan Nilsson, Lessebo Motorclub in ledningen, före Tartes, som körde om där och lyckas klara det, han lyckas väldigt. Magnus Tartes, som klippte Christian Dolf här precis innan spekertornet. Och så har vi en kamp mellan Simon Schöld och Vintel. Och så har vi Simon Karlsson, och så har vi Simon Sköld, och så har vi Torbjörn Wimpen. Det är så det ser ut. Men det är väl Stefan Nilsson som kommer till att sopa hem detta. Före Magnus Tartes. En moderna spektaklubb. Och så har vi säkert Christian Wolf på tredje plats. Där nere så Stefan Nilsson på flaggen. Före Magnus Tartes och Christian Wolf. Ja, där har vi bränt och andra hejtet. Nu ska vi ge oss på tredje hejtet.